Kör. Invändigt ett Kringlers bror med två Rutbo-brasse som tar hand om täten. Galopp för ett Kringlers bror. Galopperar gör också nummer 7 Sture. Galopp för 4 Mino Tabak. Samtidigt som nummer 5 Båstadstjärna är framme utvändigt om ledaren. Favoriten 5 Båstadstjärna är det som är utvändigt om nummer 2 Rutbo-brasse. Vi har lucka till nummer 3, Uller AK. Där finns där bakom 8 Klockarstig och 6 Faste Prinsen. Lucka till ett Kringlers bror. Ytterligare lucka till 4 Mino Tabak, 7 Sture. Upp till 500 meters passering. Vi inleder på kilometertiden 1.38,5. Nummer 5 Båstadstjärna finns som tvåa. Lucka till tredje sedan 8 Klockarstig, 6 Faste Prinsen. Följer längre ner gör 3 Uller AK, 1 Kringlers bror. Som i sin tur har stor lucka ner till 7 Sture. De är på väg att arbeta sig i kappklungan efter sin galopp. Galopp nu för 8 Klockarstig. Upp som fjärde efter sin galopp 1 Kringlers bror. Samtidigt bättre fart på 2 Rutbo-brasse och utvändig 5 Båstadstjärna. Det är när vi kommer upp för att passera 1000 meter så är det Båstadstjärna. Vi ska se nummer 9, Slättrans flicka Kenneth Gorski. Snabbare 500-ring utav det första varvet när vi har tidsnotering för 1000 meter på 1.36. 5 Båstadstjärna leder in i slutsvängen, tar upp jakten, det gör nummer 6 Faste Prinsen och nummer 1 Kringlers bror. Jättelucka ner till nummer 4 Mino Tabak som arbetar sig som fjärde. Klar ledning för nummer 5 Båstadstjärna här i utgången av den sista svängen. Har 20-30 meter ner till ett Kringlers bror som på sin insida har 6 Faste Prinsen. Göran Antonsen, 5 Båstadstjärna där framme med klart grepp om det här. Det är nummer 1, Kringlers bror och 6 Faste Prinsen, stallkamraterna som följer som tvåa, respektive som trea. Men det är klart, Antonsen inleder. Han gör det med 5. Båstadstjärna! Antonsen tränar och körde till segern.